Jag väntar på att någon av er dödar det. Har du någon vapen? Är det någon som har vapen? Du, vi lämnar stället, kom vi lämnar stället, ingen av oss har vapen. Okej, okay, bye. Gömmer oss i containern. Nej, vi ska springa härifrån, men flytta på det! Ja, men flytta på det! Men flytta på det! Men vi ska ju springa härifrån, varför ska du in i containern med mig och sitta och blocka ingången för? Det är du som blockar! Det var det väl inte, jag var inne i containern! Det var det ju! Jag ville ju in! Drump, jag såg det, håll käften! Ja, jag såg väl också, jag ville ju in!